Ja. Vad tänker du på när du hör ordet teknik? Du kanske får upp en viss bild i huvudet. Du kanske tänker på maskiner, kugghjul, elektriska kopplingar. Kanske tänker du på oändliga rader med kod eller att teknik, det är endast matte och fysik. Eller så kanske du tänker på raketforskning. I publiken kanske det finns vissa av er som tänker, teknik, det är ingenting för mig. Det är någon annan som ska hålla på med teknik. Eller så kanske du tänker, ja, teknik, det är alldeles för svårt. Det är för grabbigt. Min personlighet passar helt enkelt inte. Det var i alla fall det jag tänkte att teknik var innan jag började gymnasiet. Men jag har lärt mig att teknik, det är mycket mer än så. Jag heter Louise Sundström och för mig handlar årets tema Making a good life possible om making och om hur makerkulturen bidrar till en mer engagerad och hur makerkulturen bidrar till en mer inkluderad och jämställd teknik- och IT-bransch. Jag kommer prata om Geekgirl och vad vi har gjort för att stärka tjejers engagemang och involvering i teknik. För tillsammans bygger vi framtiden. Ja, vad betyder då egentligen teknik? Och vad innebär det att vara en maker? Enligt Nationalencyklopedin är teknik ett grekiskt ord som står för till konst, färdighet och hantverk. Enligt grekerna är därför allt man gör någon form av teknik. Och har någon form av teknik involverad. Allt från att rida, tälja en smörkniv, att lösa det svåra mattetalet man suttit med en vecka. Teknik kan därför innebära många olika saker beroende på vem man frågar och inom vilket område man pratar om. Betydelsen är alltså ganska långt ifrån den bild vi oftast har av teknik och också betydligt bredare och mer omfattande. När jag tänker på teknik så är det kreativitet, problemlösning och skapande jag tänker på. Men vad är då skillnaden mellan teknik och making? Det här är Adam Savage, känd från Mythbusters och YouTube-kanalen Tested. Han definierar det som "Humans do two things that make us unique from all other animals. Use tools and we tell stories. And when you make something, you're doing both at once." Att vara en maker handlar därför om att använda teknik för att skapa något och att utnyttja sina verktyg för att förmedla en historia. Det är också grunden till makerkulturen som är människor från olika bakgrunder, kulturer och värderingar som skapar och bygger upp något tillsammans. Syjuntan som din morfar är med i, din mammas bokklubb eller du och dina kompisar som spelar WoW tillsammans är därför en del av en makerrörelse där ni delar idéer, tankar och erfarenheter med varandra genom att både använda traditionella och digitala verktyg. De här två orden, teknik och making, har därför varit en del av människors historia och byggt upp den värld vi lever i idag. Vad hade vi varit utan internet, cyklar, elektricitet, kylskåp och allt annat du har runt omkring dig som du ser som självklart idag? Nära tekniken, skapandet, problemlösningen och att dela sina idéer med andra är därför livsviktigt för att kunna skapa vår framtid och nya innovationer. Alla behöver engagera sig för att lösa de här problemen vi lever med idag. Så som ojämställdheten, fattigdom, hunger, klimatkrisen och epidemier som coronaviruset. Vi behöver teknik, för tillsammans bygger vi framtiden. Allt det här låter ju väldigt positivt. Nya innovationer, framtida branscher och områden. Men hur ser verkligheten egentligen ut? Så här ser verkligheten ut. Sverige är ett av världens mest jämställda länder. Ändå är teknik- och IT-branschen dominerad av män.
Denna framtidsbransch som med mängder av resurser och kunskap som ska lösa framtida problem innehåller endast 20% kvinnor. Men vad beror det här på? Varför är inte fler kvinnor inom dessa yrken? En studie gjord av American Association of University Women, AAUW, visar att tjejer ofta värderar sin förmåga i matematik lägre än killar. Det visar sig till stor del bero på tjejers syn på dem själva samt stereotyper för hur man ska bete sig som tjej. Det visar sig också väldigt tydligt att man påverkas vid en viss ålder. Tjejer som går på lågstadiet har ofta inga problem med att ställa frågor, arbeta med verktyg och bygga upp något på samma sätt som killar. Intresset för teknik är alltså lika stort hos både tjejer och killar. Men när tjejerna börjar bli äldre, ungefär vid 13 års ålder, då händer det någonting. Majoriteten säger att de inte kan. Det är någon annan som ska hålla på med teknik. Tjejernas intresse för teknik minskar. Och en annan studie gjord av Internetstiftelsen visar att gjord på 1000 kvinnor mellan 16 till 30 år visade att hälften svarade att de inte kunde tänka sig att arbeta med IT på grund av att det inte skulle passa deras personlighet. Och att 28% inte tyckte det skulle vara intressant. Detta visar sig också vid antagningar vid gymnasieprogrammen. Det är den där 16% är tjejer som väljer en teknikinriktning. Men då kanske du tänker, ja men tjejer, de har ju lägre intresse för teknik. För de är helt enkelt inte lika duktiga på matematik. De är helt enkelt inte så intresserade av att bygga, koda, konstruera som killarna. Så är det bara. Men då har ni fel. För den här rapporten från AAUW visar däremot att tjejer ofta har högre betyg än killarna i samma ålder. Men att det däremot inte uppmuntras av omgivningen av lärare och föräldrar att vidareutveckla sina kunskaper inom matte och vetenskapliga ämnen. Allt det här, den lägre självbilden i vetenskapliga ämnen, tjejers högre prestationskrav, omgivningens normer samt att tjejer inte tycker att teknik och IT passar deras personlighet och intresset gör att färre kvinnor söker sitt yrken inom matte, fysik, ingenjörsvetenskap. Hur gör man då för att bibehålla det här teknikintresset hos tjejer upp till vuxen ålder? Och hur gör vi så att fler tjejer väljer en teknikutbildning? Det här är Giggle Mini och Mikro, som är en teknikklubb för tjejer från årskurs 2 till årskurs 7. I Sundsvall startade vi år 2016 och har sedan starten gått från att vara en grupp med 12 tjejer till att nu vara över 50. Vi vill visa att teknik det är mycket mer än programmering och koppla elektriska kopplingar. Och det är mycket mer än matte och fysik. Vi vill visa att teknik, det handlar om problemlösning. Det handlar om att skapa något tillsammans. För att göra det så uppmuntrar och bygger vi upp tjejernas teknikintresse tidigt i åldrarna. Det gör att vi ger dem ett självförtroende och ger dem fler förebilder som visar att man kan arbeta med teknik och IT på många olika sätt. Genom att göra det kan vi på sikt kanske få fler tjejer att överväga en karriär inom teknik- och IT-branschen. Nog pratat om vad vi gör och vad vi vill. Men vad är det vi gör egentligen? Vi gör allt det här. Vi redigerar, vi filmar, vi kodar, vi 3D-printer, vi använder laserskärare, vi löder och vi gör smycken, coola uppfinningar. Vi trycker, använder data i hemsidor. Vi skapar tillsammans. Vi tar över världen. Och framförallt, vi har kul. Men ja, tillbaka till problemet. Giggle är endast ett exempel på hur man kan göra. Men vi behöver bli fler. Hur ska vi få fler tjejer att engagera sig i teknik och vända trenden så att 20 blir till 50%.
här, där är Simone Yeh, YouTuber, maker och queen of shitty robots. Hon säger att det uppfattas som pinsamt att vara dåligt på något och pinsamt att vara nybörjare på någonting som vuxen. Om du till exempel börjar rita i vuxen ålder måste du påpeka att du är dålig på det. Varför då? Varför är det inte okej att vara dålig på att rita? Simone, hon är min största förebild och inspirationskälla inom making och byggande. Hon har fått mig att inse att det är okej att göra saker som inte alltid är perfekta. Och att det är okej att göra någonting dåligt och våga pröva göra saker trots att man från början säger att man inte kan. Några av er har säkert sett hennes frukostmaskin som häller flingor och mjölk över hela bordet. Hennes läppstiftarm som målar läppstift i hela ansiktet. Och då menar jag hela ansiktet. Eller så kanske ni har sett hennes Tesla som hon bygger om genom att såga av taket så att hon får en egen Tesla-truck. Om ni inte har sett det så borde ni göra det. För vem vet, hon kanske blir er nya förebild. För jag vill att fler tjejer ska ha en kvinnlig förebild inom teknik och en kvinnlig förebild inom IT. Internetstiftelsens undersökning visar också att nästan hälften svarade att främsta anledningen till att så få kvinnor arbetar inom de här yrkena, det är bristen på förebilder. Det som behöver förändras är därför att vi lyfter fram de här kvinnorna och visar deras framgångar inom skolan och arbetslivet. Vi behöver visa att det finns de här starka kvinnorna med olika yrkesroller och bakgrunder som bryter den grabbiga företagskulturen och som arbetar med teknik. Som trots rädslan för att göra fel fortsätter att kämpa. Det har blivit mitt motto i livet. Make, fail, make, fail, make. Att fortsätta skapa och att fortsätta bygga trots motgångar. Istället för att visa upp det här perfekta resultatet och sätta betyg på det man utfört, så är det bättre att fokusera på kampen och resan dit. En utmaning som man inte lyckas med är därför bättre än att inte våga pröva alls. Vi vill därför låta tjejer ta plats och inte sätta sitt fokus med det där perfekta resultatet. Vi vill istället ge dem en utmaning och där vi vidareutvecklas tillsammans. Där det inte finns några rätt eller fel. Det menar också Carol Dweck, utvecklings- och socialpsykolog vid Stanford University. Hon menar att the message needs to be that the value taken on challenges and learning and growth. Educators should highlight the struggle. Det Dweck säger är alltså att vi borde visa upp resan och inte resultatet. Vi borde lära studenter att varje gång vi arbetar hårt, utmanar oss själva och lär oss nya saker så formas det nya kopplingar i hjärnan som gör att vi blir smartare, vi tänker snabbare och förbättras över tid. Talang, det är därför inget man föds med, utan någonting man bygger upp som leder oss till förbättring. Men hur gör vi då? Hur går vi från 20 till 50%? Det vi behöver göra är att utbilda fler tjejer och visa dem att teknik är mycket mer än att rita eller att sitta framför datorn och programmera och koppla de här elektriska kretsarna. Vi behöver visa upp fler förebilder inom teknik och ge alla utrymme där man utvecklar sina tekniska intressen, vågar ta plats och skapa på sina egna villkor. Vi behöver öppenhet, samarbete, delad kunskap och framförallt att vi ska våga begå misstag och inte bara visa upp det här perfekta slutresultatet utan den faktiska resan dit. För det här är min framtidsvision. I framtiden hoppas jag att vi uppnått en mer jämlik teknikbransch med större mångfald. Där vi vänder 20-50% kvinnor och där Geekl, Mini och Mikro inte längre behövs utan alla har samma förutsättningar att skapa tillsammans.
Därför ser jag fram emot att fortsätta bygga upp den nya generationens ingenjörer, forskare, konstruktörer, designers, makers, ledare, programmerare som finns bland våra geekgirls. För det här är Geekgirl.